Då ska vi faktorisera det här. Jag ser att jag har två stycken jämna tal. Så jag kan börja med att faktorisera ut en tvåa. Faktorisera ut en tvåa här så jag har jag x i kvadrat kvar minus. Någonting gånger två ska bli åtta. Och då måste det vara en fyra. Sådär. Och det här x i kvadrat minus fyra, fyra. Det är detsamma som två i kvadrat. Så det här kan jag först skriva om så här som två stycken kvadrater och så ett minustecken mellan. Och då kan jag använda konjugatregeln. Så då blir det x plus 2 här. x minus 2 så. Där har jag faktorisering så långt som möjligt.